Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen och det här är Buzz Simulator 18. Idag ska vi fortsätta ut och köra. Jag har som mål att bli Sveriges mest otrevliga busschaufför. Vi har ju Nicole här som sitter och åker. Hon tror att jorden är platt, ja, vilken idiot. Ja. Gillar ni idioter så tumma upp det här klippet. Vi ska köra route nummer 2 idag tänkte jag. Vi behöver transportera ganska många passagerare här. 120 stycken. Så det är liksom bara tut och köra, säger jag. Astra Promenade. Start och på dagen. Och där har vi vår gula, orangea lilla fining. Let's go! Jaha. Okej. My route has changed för att det är någon som håller på och bygger och grejer. Ja. Rock'n'roll. Välkomna era idioter. Ska ni till jobbet eller skola? I think I'll need several tickets. Du behöver 2 stycken du. Regular, ja, du är en vanlig människa. I hela veckan är du vanlig. Sopa, nu ska vi se. Let's go, varsågod. Och sen ska du ha 4 till, sådär. Så, ska vi kolla. Ja, det behöver du självklart. Jag ska kolla, ska vi se. Regular för one day. Day. Regular. En, varsågod kärring. Så, och jämna pengar. Duktig man kan vara då. Så, okej. Okay. Biljett, tack. Here's the ticket. Tack. Sure. Hold on. Here. Ja, here, och du what? Då? Oh, here you go. Okej, okay, alla är redo. Nu kör vi. Vi stänger dörrarna. Hörru, flytta på. Hörru, Bosse! Flytt på det! Vad fan trycker jag på? Fan, fel knapp. Hörru! Flytta på dig! Ska ut här! Idiot. Och så kör vi! Kom igen nu! Du kan glömma det där. Men, ska du svänga idag eller? Finns ju inga rödljus. Fan! Jag blir sen. Hallå? Kör nu då! Käften! Tack. Ja. Nu kommer vi till något research center här, gott folk. Gör er redo att gå av om ni ska gå av. Ingen jidder. Vi är framme snart. Fan, måste kissa. Fan, är det det jävla busshålet då? Där. Så, stick och brinn. Ut! Fan, ni får gå ut där bak! Sopa. Det behöver du. 2 tickets, säger du, för hela dagen. Vad sa vi? Reglaris. 2 stycken, varsågod. 7 spänn. Tur att man är mattesnille. Ja, biljettkontroll. What? Oh, here you go. Here. I already showed it. Ja, du kan visa den 2 gånger. Oh, of course. Så, here duktiga människor. Duktiga idioter. Alla dörrar stängda, yes. Bra, du väntar in mig där. Du är inte helt dum i huvudet. Vilken värld är det? Fan, folk är ju fel. Det är fel på folk, inte på mig. Ja, Northbound gott folk. Ska ni av här så går ni av här. Annars sitter ni kvar. Hashtag logic. Men kör då. Nu. Tack. Som piper. Jävla bygga här också. Men vad fan. Hörru. Flytta på dig! Fan, hur tutar jag? Ge mig kontrollerna, jävlar. Hallå! Idiot. Fucking hell. Wow, perfect parking. Så!
Är det någon som ska på? Nej, ettan, tvåan. Fan, det går ju lysande, Britta. Nu åker vi till South Spoke. Och kör. Och kör. Duktig idiot. Så. Ja, där är min kollega ju. Hej! Du som tror att jorden är... Jag kommer inte ihåg vad hon heter. Inte mitt problem. Fan, ska du också in här? Så. Kom in. I stugan min. Ja, två singeltickets, student. Jajamensan. Går du börja skolan då, sopa? 16. Du kunde inte riktigt ha betalat mig lite smidigare, va? Det behöver du, ja. Självklart ska du få en jävla ticket för en dag där. Varsågod, regularis. Två stycken, kör. Jämna pengar, duktigt. Så. Biljettkontroll? Ja, men jag kan se den en gång till. Oh, here. Hörra. Of course. I already showed you my ticket. You saw my ticket already. Käften. Och du då? Tack. Så. Ska vi svänga höger där. Fan, vad har hänt här då? En bilolycka. Ni kan ju inte köra. Idiot. Som sagt, alla idioter utom jag. Ta ut svängen här. Så ja, Bosse. Är det här flawless eller vad? Kom igen. Det är på grund av bygget vi måste åka åt helvete, eller? Och så låter vi trafiken flöda nu då. Kör! Kör! Vad fan! Kör! Kör då! Jävla ägg. Du hade ju världens jävla lucka där. Nu då? Kör! Tack. Fan. Och så en jävla idiot som ska gå över vägen. Så. Fan vad varmt det är. Vi öppnar fönstret on the fly. Yes, tack. Svettas ihjäl här inne. Ja, nu lämnar vi Astra Park här. Och så är vi bakom den jävla luspuden. Kör nu då. Som jävla vadå hitta pothole? Din mamma är ett pothole. Fan, det som var perfekt. Rondeller, jag hatar rondeller. Jag vet inte riktigt hur jag ska blinka i de här. Kanske skulle jag kolla att vänster, höger och så vidare, va? I alla fall vänster. Nu ska vi ut här. Jag tror jag blinkar rätt nu. Så, tackar. Ja, tack spelet. Ska vi få upp lite speed där? Ska lägga oss i... Hallå, jag blinkar ut! Idiot! Fucking hell. Han såg att jag blinkade ut. Då kan jag sakta in eller ta den andra filen sen. Wow. Vadå indicator on while driving straight? I'm driving straight, man hade tracker. Helvete. Jaha, det är för att jag blinkar. Fan, jag bara blinkar fint här ju. Helvete. Jag glömde stänga av den. Det var mitt fel. Jag tar ansvar. Nu ser du att jag kommer här, bussen. Eller bilen. Ja, du skulle rakt fram. Okej. Okay. Den där lastbilen kör lite snabbt tycker jag. Han behöver åka om hela jävla stan bara på grund av jävla vägbygge. Vet de inte vem jag är? Som ett jävla proffs! Så. Måste du svära så mycket? Ja, det måste jag.
Bromsar upp för spacke, idiot. Fortsätt köra! Alla speciellt ute! Men! Din jävla idiotjävel! Du hade ju en lucka där! Fan dig! Fritt på det! Fan, idiot! Ja, jag vet, så där kör man inte en rondell. Men nu gör jag det. Han ska ju här, eller? Ja. Fan, han hade ju lucka där. Varför körde han inte? Det där var inte mitt fel. Att han får jävla whiplash-skada. Ja, ännu ett jävla bygge. Vad stannar du för nu då? Kör! Det är inte några rödljus här. Du hade ju kunnat köra, din fan dumma jävel. Trött jag blir. Nu är det kallt. Så, lugnt och skönt. Hör ni där? Fan. Nu har vi det lugnt och skönt i bussen. Här kommer jag, du kan glömma. Men ofta! Och det är inte ens snabbt. Här kommer jag! Nu är vägen. Och så din segerfan. Sväng då! Hallå! Nu, sväng! Var lite alert. För fan. Nu. Nej men din lilla. Tvinga mig inte slänga mig på tutan. Kolla du här. Nu. Kör. Go go. Fan. Och så. Du ska inte ens svänga. Hör du. Fan. Bara köra ut. Det var ju högerregeln där, så han hade ju företräde till och med att släppte förbi den där idioten. Ja, nu är det Harbor Distribution Center, gott folk. Ska ni av här så får ni fan mig gå av. Och ingen jävla wine, okej? Okay? Välkomna! Stick och brinn om ni måste. Och så kollar vi biljetter. Har du biljetter eller? Here's the ticket. Ja. Here's a picture of my cat. Käften. You saw my ticket already. Ja, ja. Ah, how often do you want to see? I already showed it. How often do you want to see? I already showed you. Oh, sorry. I must have lost it somehow. Take that, bitch. How often do you want to see it? Jag vill se den varje gång jag frågar. Var inte så jävla frågvisa. Om jag behöver se biljetten så ser jag biljetten. Kan jag blinka ut här nu eller? Tack för att du väntar, idiot. Ja, nu ska vi tillbaka till Astra, gott folk. Och ska ni inte dit så är ni på fel buss. Maximal otur. Men vem fan står här nu? Hörru, kör då! Blinka lite tidigt kanske. Så, huvudled betyder det där. Då är inte ens körkort. Och så kör nu då, lille vän. Ja, där hade du lucka. Och blinka inte ens, äckel. Eller så är jag blind. Här kommer jag nu, lastbilsjävel. Så ja, vi är tillbaka hela den här jävla vägen. Ah, blodtrycket är högt nu. Så. Vadå? Vad gjorde jag där då för fel? Krocka med någon, inte fan vet jag. Vi går back på den här jävla resan. Bara bränslekostnader är enorma på grund av deras jävla vägbyggen. Har ni... Vad fan? Har ni det bra här eller? Jag skiter i vilket. Så länge ni kommer fram.
tror jag ska ha haven. Men kör! Kula var nära! Kör nu då! Vad är det här för jävla trafikstockning? Hallå? Kan vi sluta krypa fram? Du längst fram, ställ dig på gasen för helvete. Kör! Han ska behöva uppfostra varenda bilist i det här spelet. Vad väntar ni på? Bättre tider? Oh no. I fell asleep. Ja, det är inte mitt problem om du somnar i bussen, dumma människa. Du får fan hålla dig vaken. Det är långt kvar till vår hållplats ändå, ser du. Måste jag köra runt hela jävla stan här också. Åh, jag har inte tålamod för det här. Ja, välkommen till Astra Park. Kan vi få lite smooth ride här. Och så kör du nu. Kör! Inga problem. Lugnt och fint. Så. Och så den jävla såskoppen. Fucking hell. Varför de sitter och talar i bussen? Vad har vi sagt om att tala i bussen? Vi har inte sagt så jävla mycket, men fan, håll käften. Jag behöver koncentrera mig. Jag sitter inte och talar på ditt jobb, eller hur? Men vad fan? Det var inte mitt fel. Käften, sa jag! Ska ni hålla på så får ni hålla på hemma. Next stop, Media Center, Astra. Då är vi bort. Stick! Tala inte i telefon i min buss! Är vi klara här nu? Då åker vi till Westbrook. Men passera då! Fan, ditt jävla ägg. Next stop, Westbrook. Inga härklingar heller. Var tysta bara. Fan, har byggt den här rutten. Ja, det är jag. Men vad fan... Ditt stopp kommer när det kommer. Håll käften, sitt still i bussen och var glad. Tryck något i truten, en godispåse eller något. Next stop, Westbrook. Välkommen till Westbrook, gott folk. Om ni inte är för länge, då blir ni rånade. Hopp in! I need a ticket. Ja, det är självklart. Behöver du en biljett? Singel. Vanliga människa. En. Thank you. Ja, jämna pengar. Ja, vi är singel. Vanlig människa. En. Kan inte gått ihop istället? Jaha, du. 280, varsågod. Thanks. Look at all the garbage.
I already showed it. Hold on. Sure. Of course. How often do you want to see? How often do you want to see it? Tillräckligt ofta. Sluta whina. You saw my ticket already. How often do you want to see? Here. You saw my ticket already. Ja, var inte så jävla whiniga. Har ni en biljett så är det liksom lugnt och bara acceptera läget. Tack. Nu ska vi till Eastspoke. Next stop, Eastspoke. Det känns som jag är fast i helvetet. Hur går du, idiot? Men kör! Inget snack i bussen har jag sagt. Lucky you, I had to work yesterday. Kör nu, kör! Ta lite chanser här i livet. Hey, what are you doing now? Käften. Det hade du en lucka ju. Kör nu bara. Kör. Tack. Kolla här. Ligga på gasen lite så kommer man framåt. Hej hej kollega. Blinkar du på mig, äckel? Det kanske inte ska kalla sig en undersåtare, håller på sig anställd, heter på svenska. Ja, dropp Anders. Så, hopp in! Ska du in eller? Tant. Gå inte igenom andra dörren! Tre tickets. Är du, mår du bra eller? Ska vi se. Dig. Student. Jämna pengar, tack. Med ditt ägg. Thank you. Är vi klara? Visa, även om du köpt. Tack. And here. I thought I had one. Köpte inte du nyss din dumme hagge? Where is it? I already showed you. I already showed you my ticket. You saw my ticket. I already showed. Sure. Bra där. Och du är så jävla otrevlig. You saw my ticket already. Ja, så. Får visa den lite extra bara för att låta så jävla otrevlig. Nu ska vi till Grenu Square. Och där får ni hoppa av allihopa för annars blir jag förbannad. Hörru! Jag vet sviggen. Kom igen! Och din såsjävel. Så ska du självklart blinka. Oh my gosh, what is that sound? Din mamma. Does anyone else hear that? Det ska bli så jädra skönt när det arbetspasset är klart. Nu är det varmt igen. Ja, gör er redo nu. Ställ er upp i förtid. Jag vill ha er av den här bussen ASAP. Next stop, Greenwich Square. Last stop. Please leave the bus. Stig. Thanks for being so punctual. Stig. Du kommer inte ut ur den här dörren, tant. Vill inte ha en massa smuts här nu. Fan, självklart massa smuts. Ja, är vi nöjda nu? Vi trycker end. Vi gick plus 9000 i alla fall och massa ex. Vad trevligt. Hur många passagerare blev det då? Bössa, godis och fisk AB. Behöver. Fan, det är knappt hälften gott folk. Helvete. Vi måste köpa en ny buss så vi kan transportera mer människor. Det är den enda lösningen. Gott folk, vad tyckte ni om detta? Lämna gärna en tumme upp om ni gillar det. Glöm inte prenumerera om ni inte redan gör det. Och så ses vi imorgon och då blir det något helt annat. Hej hej.